om brottning och vad det har betytt för dig. Brottning har betytt för mig, framförallt gemenskapen när man mindre än man tränar. Otroligt bra gemenskap. Och även rätt smidighetsträning och även styrketräningen som har varit väldigt bra. Och det har varit väldigt bra liksom, jag yngre har någonting verkligen att fokusera på istället för att springa på stan. Hur gammal var du när du började brottas? 10 år var jag började, 94. Och hur kom det sig att du började brottas? Jag flyttade till Norrköping, jag bodde i Kopparberg innan. Och när jag höll på med fotboll då när jag kom till Norrköping, men ville inte hålla på med längre. Och min far är en gammal brottare, så att då frågade jag min far om, kunde börja, om det fanns en brottarklubb i Norrköping. Så på den vägen började jag brottas. Så åkte jag till hans gamla klubb och sen så, ja, började jag brottas. Så drog jag med alla mina kompisar från där jag bodde då, så att vi har ett stort gäng, stort ungdomsgäng. Och sen så flyttade jag upp till Borlänge då när jag varit äldre sen. Tävlar du fortfarande? Ja, jag tävlar fortfarande. Och jag är på elitnivå. Jag är bland de 4-5 bästa i Sverige. Kom 4 på SM senast nu. Så det går hyfsat bra faktiskt. Ja. Vilken viktklass är det? 96 kilo. 96 kilo? Ja. Det låter tungt. Ja, det är tungt. Det är tunga killar jag möter. Där. Vad gör du annars då, förutom att brottas? Pluggar till idrottslärare. Som jag är snart klar med. Det är lite intressant. Om man tänker, kommer du använda brottning i idrottssammanhang? Har du haft någon nytta av att ha brottning i bakgrunden? Du menar i min utbildning? Ja, i din utbildning. Ja, framförallt i gymnastik. Jag har varit duktig på gymnastik. För i brottning får vi lära oss mycket akrobatik. Alltså vi får mycket volter, mycket kullerbytte, så man blir väldigt smidig. Så det har jag alltid haft nytta av, även nu i högskolan. Man känner sin kropp helt enkelt, så man är säker i sig själv. Och det återspeglas ju nästan allt du gör, om det är våldsport eller om det är dans eller om det är rytm. Så det har varit väldigt nyttigt, tycker jag. Kan du berätta brottning som sport i Sverige? Kan du hjälpa oss med hur det är? Ja, det är inte så jättestort i Sverige. Det är väl ungefär 3 500 aktiva i Sverige. Och då är det medräknat från knatte till senior och även kvinnor. Då. Så att, men ändå har vi så pass bra brottare i världseliten. Det kan låta konstigt om man jämför med fotbollen som har så otroligt många aktiva. Men vi har väldigt bra tränartradition i Sverige. Och bra tradition, har haft brottare som har så länge i Sverige. Så att därför får de här topparna. Men det är en väldigt bra organisation. Så när vi väl får fram en talang så kan träna och utveckla en talang. Så att det är ingen stor sport, men vi får ha ändå. Liksom, vi är bland de bästa här så lite. Kan du rekommendera vuxna att ta med sina barn till brottning? Ja, verkligen. Det är otroligt bra träning. Och väldigt bra träning för småungar. I den anmärkningen att de får utveckla sina grundrörelser. Hopp och studs och kullerbyttor är väldigt bra för alltså när du är liten och får röra på dig mycket och träna på de här färdigheterna. Och framförallt använda kroppen mycket. Och det gör man ju i brottningsträningen. Var du starkast i klassen? Nej, faktiskt inte. Det var jag inte. Det var när jag var äldre. I 8-9 var jag väl bland de starkaste. Men innan det var jag inte. Jag var ganska liten och spel. Men sen vart man ju starkare med tack vare brottningen. Så om du mötte dina gamla klasskamrater idag och ni gick en brottningsmatch, hur tror du det skulle sluta? Ja, jag vinner det ganska enkelt. Så vi nu kikar lite här nu på barngruppen brottning. Så vi ser Sonny. Där är han. Hej,
Hej. Vad heter du? Mikael. Hur gammal är du? 6. Är det kul att träna brottning? Ja. Vad heter du då? Jasper. Hur gammal är du? 4. Är det roligt att träna brottning? Ja. Är du stark? Ja. Vad heter du? Matilda. Hur gammal är du? 6. 6. Är det kul att brottas? Ja. Har du någon bror eller syster? 3 systrar. Mm. Brukar du brottas med dem hemma? Nej. Tror du skulle brotta ner dem? Ja. Så. Är det pappa där? Mm. Kan du brotta ner han, tror du? Nej. En dag kanske du kan brotta ner han? Ja. Kom igen. Håkan, där, drunk den. Skoppla på din egen arm och bryt. Upp med huvudet. Tungt. Bra. Så. Hoppa upp på andra sidan. Det andra hållet. Hoppa upp på andra sidan. Spring på, spring på, spring på. Det är också bra. Bra. En gång till. Dyk. Hopp. Kluffa framåt. Bra. Lägg dig på. Gå upp i parterre. Upp i parterre. Andra sidan. Hoppa över. Gör kvartsen så. Slarva inte med kopplingen. Tungt på. Bra. Nu börjar likna någonting. Bra. Det var inte så svårt det här. Jag tror att du behöver träna med träning. Det hinner de inte. Då måste jag lära andra grejer. De kan göra armdrag kanske. Och komma runt på ryggen. För de hinner basken inte in och slå någon tyskmar. Eller får de lära sig andra grejer. Istället för att hinna med tyskmara kanske. De kommer halvvägs bara. Hit. Och så går de på ryggen istället för att skicka. Hur lång tid har du kvar innan du är färdig med din utbildning? Jag har fram till sommar ska vi klara. Ett halvår till ungefär. Så fram till sommar ska jag ta examen. Så du är från Norrköping? Ja. Flyttat hit till Borlänge? Ja. Och studerar här nu, Högskolan Dalarna? Ja. Kommer vi räkna med att ha dig kvar här uppe i Borlänge i framtiden? Ja. Det är mycket möjligt. Så länge jag kommer hålla på med brottning kommer jag kvar i alla fall. Jag håller även på med rugby så att jag håller på med 2 sporter. Men brottning kommer jag hålla på med ett antal år till och så länge jag kommer med brottning så bor jag här. Så att jag blir nog kvar i Borlänge ett bra tag till. Så vad är det med Borlänge, Domnarvets brottarklubb som gör att du är kvar här? Framförallt Sonny Broman. Det var därför jag flyttade upp hit. Jag tycker han är Sveriges bästa tränare. Så att otroligt duktig kille och bra pedagogiskt och allting så att han är toppen kille. Sonny och Johnny. Sonny och Johnny. Brottning är som livet. Livets cirkel. Det gäller att hålla sig i mitten. Håller man sig i mitten kan ingen besegra. Det är mig. Det är mig. I'm not watching.